hej. Jag heter Anna Mårtensson och är professor i växtnäringslära på Institutionen för mark och miljö. Och nu tänkte jag prata lite om terroir. Och vad tror ni, varför ska man som markvetare vara intresserad av terroir? Och vad är terroir för något? Det är alltså inte terror, utan terroir kommer från ordet terra som betyder jord. Och då fattar man ju genast kopplingen. Och terroir, ja, när hör man talas om det? Jo, det är väl lite i vinsammanhang tycker jag. Men så här i Sverige så tycker man terroir. Det har någonting med vin och hur man upplever vin. Men generellt så är ju terroir, kan också användas som andra typer av jordbruksprodukter som kakao, kaffe, ostar. Och man också där då säger att man kan i produkten då känna terroir. Och ofta är ju terroir i sig är ju ett positivt begrepp. Man pratar ju aldrig om att det har en plats eller så har en dålig terroir, utan det är liksom en kvalitetshöjande sak. Men vad betyder det då då? Ja, det är, man kan liksom dela upp det på flera, eller det är ett mångfacetterat begrepp. Det är, liksom, det är en plats för det första då, och där, det känner man ju som mark. Det måste vara en plats, men det är också hur platsen liksom interagerar med omgivningen. Det är ju, var är den belägen? Är det norr, söder? Är det beläget lågt ner eller är det uppe på en fjälltopp? Hur mycket regnar det? Hur ser sol? Finns det sol där? Och är det någon liksom urbana miljö runt? Finns det djur? Eller hur ser platsen ut? Alla de här begreppen och sakerna interagerar tillsammans och bildar då en påverkan på det man odlar. Och det är det som är terroir. Så egentligen har det inte extremt mycket med marken att göra. Men ofta så kopplar man, så där allmänt så kopplar folk mycket. Jag får mycket frågor om terroir och att det just är marken. Och markens egenskaper som ska återspeglas då i vinet. Men jag tycker inte att det där stämmer riktigt. Jag tänker så här, va? Om man har en, kan ha en liten kulle så här eller någonting. Och sen så, vad man kan skoja till det med, och så drar man ett litet streck så här. Och sen så ritar jag så här. Så kan vi säga att vi har samma liksom jordart här. Det kan vara till exempel en kalkhaltig lera. Det går ju jättebra att odla vin i kalkhaltig lera. Så, och sen kanske vi har en sol här, kan vi ha. Så, där har vi dig. Och här uppe är det några som försöker odla vin. Och här nere är det några andra som försöker odla vin. Och de här är ju ganska nära varandra. Det kan ju vara typ 50-100 meter emellan. Och jag menar, här kan man ju kanske börja fundera lite på terroir-begreppet, tror jag. Kan man tro att det kommer att bli samma smak på vinerna skördade och producerade liksom på båda de här ställena? Och blir de precis likadana? Ja, de har ju odlat på precis samma jord här. Så man skulle ju kunna misstänka att de smakar likadant om det bara var så att det var jorden som påverkade terroirbegreppet. Men, hallå, här, den här växer ju här nere liksom, och den bör ju ha lite mer, om man tänker grundvattnet här då. Till exempel. Grundvattnet stiger ju, ja, det stiger väl upp en liten bit här på kullen också. Men de här plantorna, de kommer ju ha bättre tillgång på vatten till exempel än vad de här har. Och här kommer det blåsa mycket mer. Så de här plantorna här uppe, de blir ju mycket mer stressade, va? Och konstigt nog så är stressfaktor, det är jättebra för vin. Det är kanske inte så bra för människor, men för vin är det bra. För blir vindruvorna stressade, då producerar de mera antioxidanter, och det är mycket det som ger smaken. Så ja, vad ska jag säga? Egentligen terroirbegreppet går inte att koppla direkt till jorden eller jordarten. Och det är lite synd eftersom jag är expert på mark egentligen, men så är det.